köpa den där, så. Jag vet inte, du bara så kan köpa någon annan pot kanske. Så, ska vi se här. Så. Han har ju 62 farm och vi har 57, men förhoppningsvis så. Så kan vi bara fortsätta döda han helt enkelt med lite tider. Så vi bara farmar. Så tar vi på. Ja. Min E är riktigt bra när de gankar mig själv, så jag kan bara använda min E så kommer jag iväg där. Kanske borde köpa en vad, men...